I en låda ligger fem vita och tre svarta strumpor. Liam har bråttom och tar slumpmässigt två strumpor. Rita ett tredje diagram som visar händelsen. Då har vi strumpa ett, ser vi. Då är det vita, svarta. Då har vi åtta stycken totalt, så har vi fem åttondelar och sen tre åttondelar. Och sen strumpa två. Om det är vitt från början, då är det vitt igen, så är det fyra kvar av sju. Men vi har fortfarande tre svarta av sju. Det tog han inte det. Men om det först är det svart, då är det fortfarande fem hundradelar. Men för svarta strumpor är det bara två hundradelar kvar. Hur stor är sannolikheten att få med sig två strumpor av samma färg? Så pratar vi om antingen vit och vit eller svart och svart. Det var den som vi skulle räkna. Så antingen vit, vit eller sannolikheten att det är svart och sen svart igen. Då har vi fem åttondelar multiplicerar med fyra hundradelar. Addera med tre åttondelar multiplicerar med två hundradelar. Då förenklar vi kanske med två bara, därför jag har två här. Då har vi fyra, sen ett där. Om vi förenklar med två. Om vi förenklar med två så har vi två här. Och vi har fyra här. Då har vi 10 28-delar. Addera med 3. 28-delar. Då har vi 13 28-delar. Och då ska vi svara i procent. Avrunda till hela procent. Så har vi 13. 28-delar. Sen multiplicerar vi med 100. Då får vi 46,4. Då är det cirka 46%.